Hej och välkomna till Yoga med Sif. Idag ska vi göra övningar här på golvet. Och vi ska jobba lite med att sträcka på musklerna i benen bland annat. Och vi börjar med att vi sträcker ut benen till sidorna. Och så sträcker vi händerna mot fötterna. Om du inte når hela vägen till fötterna, det gör inget, så lägger du händerna på benen dit du når. Och poängen är att vi vill ha raka ben. Och vi flyttar fötterna så långt ut till sidorna som vi kan. Drar vi ett djupt andetag. Och så andas vi ut och låter oss falla framåt. Och känner bara att du slappnar av i dina utsträckta ben. Du slappnar av i axlarna också. Armarna är bara mjuka. Och så sätter vi händerna i golvet framför oss. Och så går vi med händerna lite fram. Slappna av i ryggen. Se om du kan komma med händerna lite längre framåt. Mjuka axlar. Och så går vi med händerna över till höger. Och vi lägger oss över höger ben. Och vi tar om tårna och vi når. Andas djupt in och med utandningen så ser vi om vi kommer närmare benet. Och som alltid då gör vi det här bara mjukt och avslappnat. Ta djup andning för att hjälpa oss att hålla kroppen avslappnad. Och så går vi med händerna över till vänster och vi sträcker händerna så långt ifrån så vi bara kan på vägen över. Och så faller vi över vänsterben och känner att du slappnar av i axlarna. Kom ihåg att andas djupt in genom näsan och ut genom munnen. Då får vi djupare utandningar och kommer närmare benet. Mjuka axlar. Och så sträcker vi händerna ifrån, går in i mitten och så sträcker vi händerna så långt fram som vi kan.
Och så kommer vi tillbaka. Sen kommer vi med fötterna framför oss. Och så sträcker vi händerna mot fötterna igen. Tar i fötterna om du når, annars bara dit du når vid anklarna eller vaderna. Och vi andas djupt in och med utandningen så faller vi framåt. Andas hela vägen ner i ländryggen och hela vägen ut. Kom så nära benen som möjligt. Och så kommer vi tillbaka. Slappnar av i benen. Känn i sträckningen. Hur påverkar sträckningarna din kropp? Hur känns det i benen och hur känns det i ryggen? Till och med jobba med sidorna. Och så drar vi in fötterna. Sätter fotsulorna ihop. Och du drar fötterna så nära kroppen som du kan idag. Och vi tar med händerna om fötterna. Och så slappnar vi av i axlarna. Pressa knän ner mot golvet. Sänker axlarna. Slappnar av i bäckenet och ljumskarna. Och så gungar vi med knän. Axlarna är mjuka. Öppnar upp ljumskarna och höfterna. Och så pressar vi knän ner igen. Ner mot golvet. Och om knän är högt uppe så kan du kanske lägga händerna bara lätt för att hjälpa trycka ner. Eller armbågarna. Du känner hur du kan hjälpa kroppen med händerna eller armarna. Och så släpper vi taget. Sträcker på benen. Vilar. Sätter vi händerna i golvet till höger om oss. Och så benen in. Och vi kommer in i botställningen. Sätter händerna under axlarna. Och fötterna, knän under höfterna. Sträcker på benen, på fötterna. Och så svankar vi ner med magen och upp med huvudet. Och så skjuter vi upp ryggen. Vi börjar i svanskudden och avslutar i huvudet. Sträcker upp ryggen. Och du tänker på din andning. Andas alltid djupt.
Och så in i mitten. Lyfter på huvudet. Sen sätter vi armbågen i golvet. Och vi knäpper händerna. Och vi kommer in i grodan så vi flyttar fötterna ut till sidorna. Och om du har fötterna inåt, då är det mindre påfrestning. Om du sätter fötterna lite ut, då får du mer sträckning. Så du hittar vad det passar dig idag. Kan kanske flytta knän lite mer isär. Du hittar, känner efter. Och så flyttar vi höfterna bakåt. Pressar höfterna bakåt. Och du kommer så djupt och långt som du vill. Och här försöker vi slappna av i benen. Vi slappnar av i bäckenet. Och hela tiden strävar vi efter att flytta höfterna lite mer bakåt. Desto längre bakåt du kommer, desto mer sträckning. Fötterna inåt, mindre påfrestning. Fötterna utåt, mer sträckning. Och du känner hur djupt du vill komma idag. Och här tänker vi självklart också på andningen. Andas in. Och när du andas ut ser du om du vill komma djupare och slappnar av. Och så kommer vi fram igen. Och vi lägger oss på magen. Flytta benen ihop. Sätter ena sidan av ansiktet i golvet. Händerna ner med sidorna. Andas inåt och slappnar av. Så böjer vi knän och vi gungar lite från sida till sida. Jobba lite med ryggen, slappnar av i benen. Och så kommer vi ner med benen. Sätter händerna under axlarna. Och lyfter upp oss i bordet. Vi sätter armbågen i golvet igen. Knäpper händerna. Armbågen lite utåt. Och vi ska komma in i halva huvudställningen. Och här måste vi tänka på halsen. Vi lägger huvudet emellan händerna så vi håller om hjässan. Nej, om vi har hjässan i golvet och vi håller om nacken. Och så sträcker vi på benen. Tänk på halsen. Vilken position halsen är i. Gå försiktigt. Och så kommer vi på tårna och vi går lite framåt. Alltid tänka på huvudet och halsen. Och du hittar vart du tycker att det räcker för dig. Du kan ju gå med fötterna lite närmare. Och så sätter vi knän i golvet. Lyfter huvudet. Och vi sätter tummen emellan ögonbryn. Trycker lätt. Emellan. Bara ett litet tryck. Och sen sätter vi oss på hälarna. Eller så kommer det så att det står på knän. Kommer försiktigt och långsamt upp. Så att vi inte blir yra. Slappnar av i axlarna och vi tar emot
halva huvudställningen. Antingen sitter du så här på hälarna eller står på knä. Sätter höger hand i golvet. Och sätter oss med benen framåt. Sträcker oss lite lätt. Mot fötterna bara mjukt. Andas djupt inåt. Och kommer upp. Hoppas att det här har varit skönt för dina ben och kroppen idag. Hoppas att du får en härlig dag. Tack för idag. Hej då!